Välkommen till Kyrkos och Kyrkos kyrka. En kyrka det har stormat kring. Den var känd som en av Skara stifts mest populära offerkyrkor. Folk kom resande långa vägar för att skänka pengar till kyrkan i hopp om hälsa och välgång. Den ursprungliga kyrkan låg i byn Sandbäck en bit bort och sägs enligt sägnen ha flutit hit med syndafloden. En annan sägen påstår att den har dragits hit av vita oxar. Hur den än kom hit så finns det mycket att berätta. Det här är Carl Gunnar. Han jobbar som kyrkvaktmästare och han ska berätta för oss om några av alla spännande saker som finns som Kyrkos kyrka. 1902 skulle den här kyrkan renoveras. Garv och diverse bjälkar under skulle bytas. Då hittade man en likkällare som var belägen under garvet. Ett stensatt mindre litet rum. Där påträffades ungefär 20 kvarlevor efter personer. Då. Allt ifrån små barn upp till äldre personer i olika klädedräkter. En del var bevarat, en del var helt förmultnat. En del låg på typ madrass med hö och en del hade något enklare med mossa och lite sånt stoppning runt sig. Och de placerade sin gemensam grav ute i nordöstra hörnet på kyrkogården. Och här har vi då en gammal pjäs från tidigt 1200-tal från ett altarskåp sedan den katolska tiden då. Att det har varit skåp det ser man för det finns gångjärn kvar som sitter på sidorna här. I samband med reformationen så slängdes de här ut och gjorde sönder. Den här reparerade näsorna är lagade och armarna och där hittas en gammal vebo här bredvid på, jag vet inte, kanske början på 1900-talet. Och här har vi en annan gammal pjäs, den är sedan 1100-talet. Det ser man på att det är ett hål i botten. Den stod på jordgolvet förut och så bara man drog ut plutten och så har vattnet rätt ner. Och så finns det dragslingor, kallar jag det, i överkant. Då finns det en riddare här som har ett svärd. Fast det kan vara en munk med som har lite ljus, men det är inte så coolt. Han kommer ifrån Åsaka kyrka för början. Överdelen, underdelen står kvar i Åsaka. Och så gjorde min farfar en ny fot på 30-talet. Han var kyrkvärd här och engagerad. Det här var ett litet axplock från Kyrkos. Här finns mycket mer att berätta, som om den vackra altartavlan från barocktiden. Den unika klockstapeln med hela tre klockor i. Den vackra predikstolen. De handsnidade pelarna. Den maffiga ekporten med sin jättenyckel. Och inte minst liljestenen med solkors. Men det får vi berätta om en annan gång.